Ja, Vi har ålar, levande ålar här i studion, för vi ska nu prata om ål. Och det här är gulålar. alltså Det är ett stadium av ålar innan de blir fullvuxna. De vandrar ju otroligt lång väg innan de kommer hit. Och här har vi tagit in dem eh, i ett akvarium. Det här är idag tyvärr en sällsynt art, en sällsynt fisk som håller på att försvinna. Och Jag tror att när det vi har upptäckt när vi har pratat med folk är att alla verkar ha ett förhållande till ålar på ett eller annat sätt. Ål är också det som du har skrivit om, Patrik Svensson, i den här berättelsen mm. som har spridits nu över hela världen. Du är debutant mm. som författare och är såld till 33 länder. Ja. Du säger själv att du är så fascinerad över att ål, som var din barndom, har mm. väckt så enormt intresse. Ja, jag har haft med mig så här, relationen till ålar sedan jag var litet barn. Jag fiskade, fiskade med min pappa ja. vid en liten å i, i Skåne. Men jag trodde, jag trodde att det bara var vi, liksom. att två. det var vår sak, <laughs> det var vår gemenskap. Ja. Men nu har jag upptäckt att varje dag kommer det fram människor till mig och berättar om sina egna minnen av fiske mm. fiska ål. Eller jag gjorde det nyss för dig, med ja, min precis. morfar, som jag fiskade ål på morgnarna. Ja. Men, men det är ju en, det är två berättelser egentligen som du binder ihop mm. på ett fantastiskt sätt. Och har ju fått oerhört fina recessioner. Och Det är den här gemenskapen som du hade med din pappa mm. och den här naturupplevelsen hur ni är tysta mm. och ger er ut och sätter er vid ån. Mm. Kan du beskriva vad det var du upplevde med din pappa där? Som du säger så var det, nog, det var en väldigt tyst gemenskap. Ja och det också för att, att platsen på något sätt krävde det. Alltså vid en liten år sent, sena sommarkvällar med grönskan och så här, träden som hängde ut över vattnet och fladdermössen som flög genom månskenet. I en sådan miljö behövde man inte prata särskilt mycket. Och, men jag har väldigt starka och väldigt tydliga minnesbilder från de här kvällarna tillsammans med min pappa. Och, en del av berättelsen är ju också, har ju också ett slags klassperspektiv. där Jag har gjort en slags klassresa som min pappa aldrig gjorde. Vilket Ju äldre jag blev så, så var på något sätt den här ålen och den där tysta gemenskapen nere vid ån en av väldigt få saker vi hade gemensamt. Mm. Och Därför har han också blivit så viktig för mig, inte minst på senare år. Liksom. För Din pappa finns inte. Han dog. Mm. Ung, ja, han relativt. Var 60, han var 60 år ja. när han gick bort. Ja, men, men <clears throat> ja. Han eh, dog för, kanske för på grund av sitt arbete. Kan man tänka. Ja, han var asfaltsarbetare asfaltarbetare hela sitt liv. –och mm. den cancer han fick eh, har eh, förmodligen med det att göra. Mm. Det, mm. Så att Du har gjort en klassresa, du gick vidare <clears throat> till universitetet... –och avståndet kan man ju tänka sig då. ju blev stort att förstå varandras olika världar. Mm. Men det här var er värld. Mm. Det var det och det förblev det. Ja. Både i liksom mina minnesbilder från, från min barndom- men också att vi träffades någon gång varje sommar- även i vuxen ålder och åkte ner och fiskade ål. Kan du beskriva för dem som inte har fiskat <hör> ål? För du beskriver så bra i boken hur du rycker till- och hur man känner att man har fått en ål. Ja, jag tror att alla som har fiskat ål- kan beskriva att det är en speciell känsla, mm. Det är någon så här näst, en liksom sugande kraft. i dem på något sätt. något Man känner direkt om det är en ål man har på kroken. De är ju, även om de inte är jättestora så är de väldigt starka och de är inte så här liksom ryckiga. Och de hoppar inte som fåfänga fiskar som laxar gör. Och så där, utan... <laughs> Men de är också så märkliga att de kan leva på land. Mm. Timmtal och... ja, timtal. Kan de... I timtal ja. och ni, det var väl en som du släppte ut, eller som rymde? Eller hur var det? Ja, det, är, det är med i boken. Jag började, en, en ål som smet, helt enkelt. och la i ett, ett grusigt hörn i ett garage i många timmar. Mm. men När jag släppte ner den i vattnet igen, så vände den på sig och började simma igen. Mm. Men det är det som också är så fantastiskt för det är också en filosofisk betraktelse mm. över vår existens. Mm. För nu är den hotad. Den kommer från det mytopsbundna sargasso -havet. Det är nästan bara mm. man säger det så känns det som ett sagohav. Mm. Det är där skepp har förlist, mm. det där strömmarna, jag tror vi har en karta golfströmmarna och andra strömmar möts. Mm. Där någonstans i djupet så börjar de. Ja, och bara där. Ålar kan inte fortplanta sig någon annanstans, och de fortplantar sig heller inte heller i fångenskap. De måste tillbaka till Sargassohavet. Ja. Ah. Och det är ett hotat hav? För Det är väl också där det samlas plast och annat? som. Absolut, och alla hav är hotade. Mm. såklart. Och just att ålen gör den här, den här väldigt långa och väldigt omständliga resan hela vägen från Europa till Sargassohavet, 600-700 mil gör ju också att ålen i sig blir väldigt känslig för de förändringar som sker mm. nu. För, för om man börjar, man vet ju inte allt om den, det är också det som är märkligt. Vi tror ju att vi vet allt i vår mm. tid. Mm. Men det finns fortfarande frågetecken kring ålen. Ja, och det är det som har fascinerat ja. mig väldigt mycket. Den här tron på att människan vet allt, det, det har ju aldrig varit mm. så, kommer aldrig bli så heller. Det Men finns det... gatvoileter, och ålen är, är, är en av dessa gatvoileter som under många, många hundra år har... Liksom, eh, retat människans vetgirighet mm. också. Du får berätta om vem det var som försökte leta efter testiklar på ålar. Ja, på fortfarande, på andra halvan av 1800-talet så visste man inte eh, helt säkert om ålar hade könsskillnader. Om det fanns hanar eller honor. Och en av dem som då försökte bevisa detta var ju Sigmund Freud. Mm. han var 19 år gammal och studerade biologi. Han begav sig till Trieste för att hitta han skulle hitta en åltestikel. Det var så här naturvetenskapens heliga graal vid den mm. tiden. Och eh, stod i ett laboratorium i Träste och, och dissekerade över 400 ålar, men hittade ingen. Vad, och, vet, vad vet man idag? Eh, idag vet man eh, att eh, ålen har eh, könsskillnader. Det finns hanar och honor och den fortplantar sig på samma sätt som andra fiskar. Mm. Men det var alltså så sent som i slutet på 1800-talet som man eh, till sist kunde bevisa det. Och sen Var de fortplantar sig... Att det sker i Det är en bra bit in på 1900-talet. innan man kunde visa det. Mm. För De börjar som ett litet yngel mm. i Sargassohavet no. och sen utvecklas de under sin vandring till glashål, är det så, eller? Mm. Och Sen kan de vandra i decennier innan de når fram. Innan de når Europa? Ja. Nej, de föds som små larver mm -hmm. i Sargassohavet. Sen driver de med havsströmmen, med Golfströmmen okay. till Europa. Det kan ta kanske upp till tre år. Inte decennier, men Nej, ändå, okay. ändå lång tid. Och sen genomgår ju då ålen metamorfoser, mm -hmm. vilket också gör den liksom säregen. Först till glasål, sen till gulål och sen efter många, många år till blankål, när den ska bege sig tillbaks till Sargassohavet för att fortplanta sig och sen dö. Blankål, är det det vi normalt ser som ål som vi äter sen ja, ja, mycket av den ål vi äter är blankål. Och det är den du fångade med din pappa? Nej, det var gul ål. Det, var, det, var liksom, det är sötvattensstadiet. Mm. Det är när den vandrar ut i havet som den förvandlar sig till blankål. Mm. Okay. För det är gulål vi har här i akvariet nu. Ja, väldigt små, väldigt små. Ja. Och då, sen återvänder de tillbaka till Sargassohavet för att fortplanta sig och dö. Exakt. Och Det, och det, det är så också, sorgligt. Ja, fast också på något sätt existentiellt. Ja. nästan. Att Alla ålar måste tillbaka till sitt ursprung. Mm. där de kommer ifrån. Och Det är det jag på något sätt tycker är som en spegling av också liksom människans strävan efter... Någon gång i livet kommer vi ofta till den punkten där vi vill om inte bokstavligen tillbaka till vårt ursprung, så åtminstone liksom förstår var vi kommer ifrån mm. och vad det är som har präglat oss och vem vi är. Och det tror jag, på det sättet kan ålen också fungera som en slags metafor, för, mm. för, för, även för människor. Vad hände med dig när du skrev om det här? Minnena med pappa, kring pappa och ålens existentiella resa som du säger påminner så mycket om människans. Mm. Det har betytt mycket för mig. för att Jag inser att jag hade aldrig skrivit berättelsen om, om min pappa och mig själv och vår relation och den resan han gjorde och jag gjorde, om det inte varit för ålen. Ålen var min liksom ingång mm. till att också skriva om eh, min pappa. Och på det sättet så har ju den, i den här boken... också, Det är bokstavligen mitt sätt att för, liksom, återvända till mitt ursprung och förstå det. det min resa tillbaka till mitt eget så har vi någon mening. Mm. Och din pappa. Ja. Eh, vad skulle din pappa tycka om att vara ute i 33 länder nu som var så tystlåten och levde sitt liv? Eh... Det skulle han tycka var väldigt konstigt. konstigt Varför sant? skulle någon vilja läsa om ja. honom? Men du och Just att det därför, var därför tycker jag det är fint. Eftersom ja. han, är, han var också den sortens människa som man normalt inte skriver böcker om. Nej. Du... Eh... Det har varit olika typer av uppmärksamhet har det inte varit det och reaktioner. Mm. Det måste ju handla om vilket förhållande man har till ålen i olika mm. länder. Ja. Kan du ge något exempel? för Den är utgiven i allt ifrån Japan till... Det... Ja, ja, den i har ju inte kommit ut i så många länder ah, än. Okay. Så länge. Nej, så Den är ute i Norge, och Danmark mm. och i Italien. Mm. Men jag kan tänka mig då att I vissa länder äter man ju ål Även den här glasålen, friterad... Och... I vissa länder är det där ju lite känsligt. Saker jag skriver om. I, I Japan äter man ju fruktansvärt mycket ål. De står för tror, runt 70 av konsumtionen i världen. I, uh, I Basken där man äter mycket glasål, och det är en delikatess. Kan, vissa partier i boken kan säkert vara lite känsliga mm. där. Ja. Att folk inte kommer beställa på restauranger längre. Mm. Men det är också så, jag undrar har den en annan fiende än människan? Ja, det finns många den, den, den är byte för många rovfiskar och även fåglar. Så hur många, det vet man inte, överlever en sån där resa? N nej, det, det vet man inte eftersom man inte har lyckats följa ålarna hela vägen tillbaka till Sagasåhavet. Men, till men förmodligen är det ganska få som överlever resan. Mm. Men tillräckligt många för att det innan utrotningen de gjort. i många mm. miljoner år så har ändå det här väldigt komplicerade livsförloppet fungerat. Men mm. nu har det på egentligen bara egentligen fyra decennier fullkomligt kraschat. Och man pratar om att beståndet har minskat med kanske mm. över 95 sen 70-talet. Mm.